Hej allesammans och välkomna till en ny video. Nu har jag bytt, jag sitter fortfarande i köket men jag har en annan bakgrund för jag tänkte variera lite grann. Men dagens video kommer handla om 10 helt omaka eller sjuka par. Så att ja, det är en ganska galen video, jag hoppas att ni kommer tycka om den. Är du ny på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera och den lilla ringklockan, notifications button, så ni får notifikationen när jag lägger ut en ny video helt enkelt. Och sen vet ni vad, just nu idag så påbörjas det en sjukt rolig tävling på min Instagram. Jag lottar nämligen ut en sockervaddsmaskin och jag har själv en sån här maskin och det är så kul. Alltså det är helt galet roligt, speciellt om man har gäster eller typ för mina barn, de älskar ju allt som är med socker att göra. Så sockervadd, alltså det är så roligt. Så jag lottar ut en sån här maskin på mitt Instagram. Och min Instagram heter Wallin Lea. Gå in och följ mig där. Det kommer ligga ut en bild om en sockervadd. Och under bilden i beskrivningen står exakt vad du ska göra. Det är superenkelt. Och tävlingen är ute nu. Så gå in och följ mig där och följ instruktionerna. Nu tänkte jag svara på en dagens fråga som kommer från Liz Samuelsson. Och hon undrar om, var skulle jag bo om jag inte bodde i Sverige eller i Etiopien? Jag skulle bo i Norge eller eventuellt USA. Det är väl de två länderna jag skulle välja mellan. Jag har ju bott i Norge tidigare och älskar Norge. Jag älskar norrmän, jag älskar allt med Norge. Men USA hade också varit riktigt coolt. Så att någon av de platserna på jorden. Vill du hamna här på dagens shoutout, kommentera en dagens fråga. Men nu, alltså, nu kör vi igång med de här sjuka paren som finns. Som faktiskt på riktigt har funnits eller finns just nu. Det första paret är det här. Alltså, det här är alltså Ahmed och hans fru som nyligen har gift sig. Ahmed är 112 år gammal och han gifte sig med sin fru som är 17 år. Nästan 100 års årsskillnad däremellan, alltså det är ju helt galet. De är från Somalien och alltså jag måste bara ge cred. Alltså kolla på Ahmed, alltså han ser inte ut att vara 112 år gammal. Alltså han har generna på sin sida, vad man ska säga. Men det här giftermålet var inte hans första giftermål utan hade redan 5 stycken andra fruar i bagaget. Så hon blev den 6:e i ordningen. Alltså bara det är ju sjukt och att han är så gammal, det är helt galet. Nästa par, det är det här paret. Och det här paret är verkligen kära i varandra, men det är en bit ifrån dem. Det är nämligen hela 1 meter ifrån, eller ifrån, 1 meter höjdskillnad. Den här brasilianska mannen är 2 meter och 30 centimeter och hans fru är 1 meter kortare. I hela hans liv har han gömt sig och varit rädd för att träffa någon eftersom han är annorlunda och är extremt lång. Så han har alltså liksom gömt sig, men en dag när han var 28 år så träffade han hans livskärlek. Nästa par är då Maria och Peter och Paul. Ja, ni hörde rätt. Det är alltså Maria, hon är tillsammans med 2 killar. De har ett helt fullt fungerande förhållande då det är 2 stycken män i förhållandet. Alltså det är så sjukt. Var det typ så här, bara, ja, Maria träffade Peter först och så var hon förälskad. Men sen träffade hon Paul och hon kunde inte bestämma sig. Bara, men vi testar och ser om det går allihopa. Men fatta så sjukt. Alltså vadå, jag fattar inte. Ska de bara, ja, idag är det middag. Båda ska gå ut och käka. Eller bara, idag är din tur Peter och imorgon är din tur Paul. Alltså oh my god. Men de har i alla fall lärt sig att respektera och leva i en sund relation tillsammans. Hur sund den kan vara vet jag inte, men de blev väl så här, det här paret. Kan man säga paret, eller vad säger man då? Trippelparet. Nej, alltså galet. Nästa par, det är ett par som faktiskt är med i Guinness rekordbok. Och det här är 2 dvärgar, alltså det världens kortaste par. Alltså, ja, kortaste, det är så man säger. De är väldigt korta och de är gifta. De träffades via en dejtingsida och bara klickade. Full i kärlek. Alltså det är helt fantastiskt att se hur det här paret liksom är tillsammans. Alltså hur fint är det inte att de har hittat varandra och ja, är helt förälskade. Det är annorlunda med 2 dvärgar, men ja, samtidigt så förstår de varandras livs, eller vad ska man säga, de förstår ju varandra till fullo. Svåra saker de går igenom, så går ju båda igenom samma sak. Så att det här är helt otroligt. Dating-sidor kan fungera.
1871 så träffades Anna och Martin, men de var inga normala eller normala, de var väldigt ovanliga. De var extremt långa båda två. Martin var 2 meter och 32 centimeter och Anna var hela 2 meter och 42 centimeter, så 10 centimeter längre än Martin. Så de här var ju extremt långa, de här människorna. Och de gifte sig och levde lyckligt. De försökte skaffa barn och hon blev gravid, Anna. Men bebben vägde hela 9 kilo när hon föddes. Tyvärr så dog deras dotter i födseln, vilket var väldigt tragiskt. År 1897 så dog Anna tyvärr och ja, Martin sålde deras hus som var speciellt byggt för liksom långa människor. Han flyttade och träffade en ny kvinna som han gifte sig med. Hon var dock i normal eller medellängd. Så att han fortsatte leva sitt liv ganska många år efter att Anna hade dött. Men otroligt, förstå när de gick runt så här på gatan och bara wow. Alla liksom kollar upp, wow, båda två är extremt långa. Det är ganska ovanligt. Nästa par är kanske ett ganska otippat par, eller så är det inte, jag vet inte, men det är i alla fall Jenna och Ben Brown. Jenna var tidigare en Playboy-modell, väldigt ung och vacker, medan Ben var några år äldre, gammal och grå kan man nästan säga, mångmiljonär. Och i media skrevs det otroligt mycket om just det här paret, att vadå, de bara gifter sig för pengarna, de är bara med varandra för pengarna, eller hon är bara med han för pengarna, och ja, det blir ingen kärlek, det här är inte äkta. Men ja, man får väl döma och tycka vad man vill, det har man ju rätt till, men samtidigt, låt dem vara, de får väl göra vad de vill. De kanske är kära, de kanske har en connection, och vad spelar det för roll? Vad spelar det för roll vad Ben Brown som är mångmiljonär? Det är väl alla som dejtar han blir så här, de bara gör det för pengarna. Fattar svår sits. Så att sluta döm, herregud, medier, alltså ja. Man kan tycka och tänka vad man vill, men de får väl leva precis som de vill. Men ja, det var i alla fall väldigt mycket skriverier, just kanske för åldersskillnad, att hon var väldigt snygg och ung och ja, men modellig, medan han var gammal och grå. Men ja, vad vet vi? Och varför ska vi döma? Här har vi ett par som verkligen, verkligen måste älska varandra. De har alltså varit ihop, eller varit ihop, de har varit gifta i 85 år. Alltså kan ni fatta att vara gift i 85 år? De giftes 1924 och 2009 firade de 85 års jubileum. Mannen han är 104 år gammal och kvinnan är 101 år gammal. De kommer från South Carolina och ja, de är lyckligt gifta och har levt, alltså fattar ni, så länge, 85 år. Man är ju liksom lyckligt lottad om man kan leva tills 85, men att leva med en partner, en och samma partner i 85 år, är inte det helt sjukt fantastiskt? I got your back, baby. Jayla Cooper, det här är faktiskt en ganska tragisk historia, men det var en liten flicka som var drabbad av en elartad cancer, en leukemi som skulle ta livet av henne. Läkarna sa att du har ett visst antal dagar kvar att leva, och hennes största dröm, alltså hon var bara 9 år gammal, men hennes största dröm var att få gifta sig och få bära vit klänning och ha ett liksom prinsessbröllop, vilket alla ville såklart se till att hon skulle få gå igenom. Och det här blev då i historien yngsta paret någonsin som hade gift sig. Men hon hade liksom ingen pojkvän, så det var en annan kille som var drabbad av leukemi på samma avdelning, som hon var väldigt nära med. Och då beslöt de sig för att gifta sig. Så de genomförde ett bröllop, och så fantastiskt, hennes liksom innersta lycka eller önskning blev genomförd innan hon tyvärr, ja, några veckor senare dog. Alltså otroligt tragiskt, men ändå väldigt fint att hon ändå fick som hon önskade. Nästa bröllop, eller nästa par, det här är så sjukt. Det var nämligen den 61-åriga Helene som gifte sig med sin livskärlek. Han var 8 år, en pojke på 8 år. Alltså ni hörde rätt, det är så sjukt. De hade ett vanligt bröllop med gäster, alltså brudklänning, och alla var uppklädda. Det var liksom en bröllopsfest och ja, de kysstes, och det här var så konstigt. Alltså pojken var 8 år gammal. Men det hela sägs vara arrangerat, att liksom pojken och hans familj fick liksom pengar för att gifta sig med den här, ja, antagligen ganska rika kvinnan. Obehagligt. Alltså vadå, vad vet man när man har, jag kommer inte ens ihåg någonting typ när jag var 8 år gammal. Klart jag kommer ihåg, men ni fattar vad jag menar, alltså så sjukt.
att man måste gå in i ett bröd, alltså vadå, kallar man verkligen, alltså vadå, älska kärlek, vet man ens vad det är när man är så liten? Är man redo för att gifta sig med en, ja, typ 50 bast äldre kvinna? Alltså det är obehagligt och det är helt sjukt. Det här är sjukt. Vi har kommit till den sista punkten och det här är också riktigt galet. Det var nämligen ett par som hade varit tillsammans i 10 år och de hade levt och var liksom lyckligt lottade och de hade kärlek och allting. De hade connection, om man säger så. Men de hade bestämt sig för att gifta sig och de hade skjutit upp bröllopet flera, alltså, gånger. De hade planerat, men skjutit upp, planerat, skjutit upp. Till slut en dag så dog kvinnan i en bilolycka. Hon dog och mannen bestämde sig för att genomföra bröllopet kort därpå. Hon var balsamerad och liksom kroppen var hel. Och bröllopet genomfördes med den döda kvinnan. Alltså ni ser på bilden här hur han liksom trapp på en ring på hennes finger fast hon är död. Alltså det här är verkligen så spårat. Vad går egentligen runt i huvudet på någon som gifter sig med ett lik? Alltså det är ett lik, en död människa, en död kropp. Hon är liksom död. Det måste man liksom acceptera. Så otroligt sjukt. Så där, hörrni, det var alltså mina 10 helt omaka, helt sjuka par, alltså galna par. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon, att den var lite underhållande. Vill ni ha en del 2 så kommentera det nere i kommentarsfältet. Glöm inte att gå in på min Instagram Valin Lea för att vara med och tävla om en sjukt cool och rolig sockervaddsmaskin. Recommend, alltså jag rekommenderar verkligen, det är så himla roligt. Det är typ höjdpunkten när man tar fram den. Så bara, i alla fall, så gå in och följ med där och ge mig en tumme upp på den här videon så blir jag jätteglad. Tack så mycket för att ni tittade. Så ses vi snart igen med en ny video. Puss på er. Ta hand om er. Hejdå.